är som en orm. Ja, just det. Det ser så jäkla fult ut. Inspelning. Ja. Game. Norra, va? Koppartorp. Ja, exakt. GFTV. Vad snyggt du kollar upp. Det är, jag har tryckt på X. Ja, exakt. Ja, X. Ja, det är oh, jäklar. Vad dumt det ser ut. Det ser ut som IT. Ja, jättelång hals. Åh, oh, fy fan vad äcklig! Bort! Bort från det. Det är exorcisten över det där. Så jävla äcklig. Jag tycker vi börjar avsnittet sådär. Vi kryper runt allihopa. Jag tycker det är perfekt början. Ja, jag har redan spelat in en liten stund nu, så här blir bara en liten trygg. Vad är det för lösenord? Youtube. Nej, fy fan. Start. Jätteäcklig. Då har jag. Hej då. Bye bye. Bye, I'm gone. Bye. Ja. Var runt det här med halsen nu, Leo? Oj, vad var ni? Hallå där! Hej, hej! Hej! Välkomna till YouTube. Idag ska vi spela The Hunter. Välkommen till YouTube. Ja, men det är ju, alla spelar in nu, så att ja. Det är ju, då är det ju YouTube. YouTube collaboration. Ja, just det. Med mig har jag min vapendragare Softis. Våran extra figgen som har dulig gaming extra. Och sen har vi en specialgäst från jaha. Konungariket. Värpskotten. Värpskurt! Yeah! Så idag ska vi jaga lite älg, tror jag minns att vi har sagt. Mm. Och svartbjörn var det, va? Nej, brunbjörn. Ni kan väl visa brunbjörn. Era... Ja, just det, björn var det. Jag vill gärna att ni visar när ni ser ut som E.T. Okej. Okay. Det ska vi nog kunna... Ja, då är det så här. Här, det här är bra. Ja. Ni som, vad letar ni efter liksom? Men fick jag ditt äckliga huvud? Vad fan? Hur fan? Om man klättrar så här sidled så upp på elden liksom. Hedarna. Rage. Det här gillar jag. Ja, ska vi... Oh shit, nu! Nu är det någonting... Du ser ut som värsta agenten. Ja, det är lite så jag jobbar. Det ser ut som Hitman. Ja, lite Hitman. Nu äter han mask. Under marken. Ja, jag skojar. Och man kan ju se månen här borta. Åh, oh, nu ser jag också. Mm. Jäklar. Var fan är månen då? Jag ser inte månen jag heller. Retards. Man kollar under marken. Åh, oh, jag ser också! Överlycklig. Åh, oh, fy fan. Nej, nu drar vi. Nu ska de få den älgjävlarna. Jag ser norrut. Ja, jag går efter figgen för han hittar. Ja, jag är på den. Ja, får ju resa. Ja, jag blir liggande här. Så. Ska vi knalla eller ska vi springa? Vi kanske vill springa tills vi hittar ett spår då. Ja. Yep. Då springer vi på led här, ett fint lämmeltåg. Håll varann i handen nu. Ja. Vi behöver ett snöre som vi kan hålla i så att vi inte tappar bort varandra. Håll er på replängs avstånd bara. Replängd, det är ju oändligt. Jag har ju ett snöre här, men det kanske ni inte vill hålla i. Kan ett rep vara oändligt? Om man drar runt hela jorden kanske? Alltså, ja, om du knyter det i en ring. En meter rep är oändligt långt. Den du. Måste ju vara det. För att om du tar och mäter alla, alltså drar ett litet minisnöre längs alla molekyler så blir det typ oändligt ändå. Nej, inte riktigt oändligt. Någon gång tar det slut. Ja, men det är så stort tal så att man inte orkar tänka på det. Men ett rep kan ju vara i en ring. Och då är det ju oändligt. För ja. Vilken superbacke vi hittar. Ja, det här var backe. En superbacke. Jag kommer att ha en skål då. Jag dricker bara Glühwein. Va? Glühwein. Vad är det? Det är väl typ glögg, tror jag. Heter det så? Fast de dricker det i Alperna.
Aha. Vad heter det då? Jag tror det. Du hittar ju bara på. Nej. Jo, det tror jag. Alla som tittar, googla upp Glühwein och skriv vad det är i kommentarerna. Punkt. G-L-E-E. G-L, tyskt U-Y. Jaha, Glühwein. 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 Vad äckligt det låter. Glühwein. Är det bara vinter här? Har de det på systemet då? Det borde de ha. Någon form av. En flaska Glühwein duck. Glühwein.com. Kungen, vi måste ha Glühwein. Kom nu, kungen. Det är sån gott att dricka, ja. Ja, så ja. Faron, ja, jag glömde det. Silvia. Eller man är gammal och senil dement. De måste vara rätt gamla över det här laget. Ja, det är de. De är väl 60 båda två. Nej. 65 är väl kungen. Är det inte mer? Kungen. Mer? Hur gammal är du? Farsan är också 65. Jag tror han var typ 66 i alla fall. Minst. That's a huge difference. Ja, oh, difference. Le difference. Du t'appelle. Tour de France. Hade vi kört på min server så hade vi haft en björntunna ute i skogen här. I en tunna? Vadå? Jag satt ut en björntunna här under Let's Play. Spår! Men vad då? Alltså, sparas det? Jajamän. Som om jag startar den här servern en gång till så är allting sparat. Ja, om du startar den så är dina grejer sparade. Mm. Aha! Möss. Men vänta då, jag vill ju få upp spår. Sådär. Mm. Ja. Ah! Aha. Ja, vi måste ju levela här så nu får alla trycka på spåren. Trycka spår, trycka spår. Ja, jag har level 0 på mos. Ja, jag med. Tror jag. Ja, jag har ja, nu kanske man inte ska springa längre. Jag nej. Eller man kan ju springa tills som en cirkel i alla fall. Titta vad det här är för bajs. Det var älg. Det ja, men nu, där fick jag inte. Fast det var inte samma älg. Jag vill inte ha älgbajset. Eller ja. Jag sörde det till Gilvia. Ja, exakt. New trail found. Bigge! Ja, vad är det? Vi försvinner i bakgrunden. Ja, men kom då. Men vi ska ju inte springa, sa vi. Ja, men så länge det inte är cirkel på huntermaten. Jaha! Jag brukar också gå efter det, men sen började du gå. Då gjorde jag också det. Aj, talbar! Ja, granbar. Gran. Granbar. I fejan. Alltså, jag har typ fått för mig att man ska gå fler kilometer. Så. Nej, jag har inte fattat det där med cirkeln. Liksom. Jag bara, fan, det är ett spår här. Och sen... ja, cirkeln är ju, det är ju hur, lång, hur nära du är djuret, ungefär. Jag tror att jag tar på det spåret, va? Ah. Nu hörde jag en. Hörde jag en. Ska vi ta den? Den tar sig. Ser ni? Nej, vi hörde. Jaha, okej. Okay. Ja, då. Där ungefär. Ja, precis. Ja, men det var en mos. Ja. Jajamän. Och vi var jävligt försiktiga här då. Vad kan det vara? 500 mos meter? Mos kan ju attackera. Det kan de. Det vet jag. Alltså, du blir påhoppad? Ja, jag blir påhoppad av en LK under min Let's Play faktiskt. Men finns det kalvar? Det gör det inte, va? Nej, det gör det icke. Okej. Okay. Så både... Men vad ska man göra då? Det är bara pangan, eller? Det är bara pangan. Jag fick iväg ett skott och den dog, men den hann ju döda mig också. Jaha. Och sen kommer ju rödräv snart. Det ska bli mysigt. Ja, det såg ja, jag. Ja, det såg jag på bilder, ja. Det är den samma som kommer till Minecraft. Det såg räven? Ja, den röda räven, ja. Ja, den var ju skitcool ju. Ska det komma räv till Minecraft? Ja, det var en drake, men... En drake, räv, what's the difference? Det såg ut som en liten räv. Det var som en... En kyckling ungefär. En liten drake alltså. Ja, en jätteliten. Det känns som att man har en sån kompis. Eine kleine! Eine kleine! Draken, ja! Draken. Det var på mojang.com där några snapshots finns. På varje bild så har det en liten drake som kollar fram. Som lite gömd liksom. Ah. Mm. Och sen stod det väl någonstans? Ja, det var ju rykte förutom en röd drake. Ja, just det. Du har googlat sen. Jag googlade som fan. Början. Ja, jag hittade ingen info om den lilla röda varelsen, men... Det kommer nog snart, skulle jag kunna tänka mig. Mm, kanske inte 1.6, men... Ja, kanske. Som bara varit jäkligt hemliga med det. Back to the future-muggen. Yeah. Oj, oj! Jaha, det var du så lätt. Jaha. Oj, oj! Jag bara började klicka på idén på en gång. Hunter mig. Men den där läven, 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 jäveln, läven har smitit för länge sedan, va?
Nej, det tror jag inte. De kan vara jävligt sega och lufsiga, de här älgarna. Men ska vi inte börja gå långsammare nu om man närmar sig? Eller? Alltså, jag kan ju tänka... Vänta. Ser du den? Allt. Kontroll. Eller allt, vad gör jag? Allt kommer. Allt. Halt. Ja, halt. Oj, oj! Det är två, det är en tjur också. Nej, vad fan, jag klickar in i jävla huntermaten. Ja, just det, det är inte F. Har ni fått den där? Låter som ett krig. Jädrar. Undrar vem som får den då? Nu sprang han bakom träden. Ja, jag såg det. Jag sköt på båda. Eller efter båda åtminstone. Ja, det var två. Ja. Jag sköt på en som låg ner. Mm-hmm. Och sen var det en stor jädra tjur som hoppade upp efteråt. Fan vad skott. Fick du iväg något varpskott? Nej. Jag gick in och kollade kartan först i huntermaten och... Ja, precis. Här ligger en jävel. Jag ska ta det här. Det blir spännande, får vi se. Han var ju en kvinna. Då springer jag efter den andra då. Sina bästa år. Han följer efter den andra så... Jag tar den här jäveln. Oj, jädrar vad han börjar leva. Figgen fick den. Nej, jag skulle ju dra en lite. Dra! Nej! Jag försöker flytta, men det går inte. Skitsamma. Nu, men hur kör du? Skulle vi köra lag eller kör vi enmans? Eller är det ingen tävling? Är det bara att vi bara går ut och skjuter tillsammans? Ja, vi går ut och skjuter som karar. Ja, exakt. Men den där älgen måste vara död. Den andra fick... Ja, den fick ju rätt mycket. Den ligger här. Ska vi se. Vem fick den? Det var... Spännande. Inte jag. Jävlar, vilket djur alltså. Det var jag. Yeah, grattis. Jäklar, en spammar. Spammar, spassar menar jag. Ja, det gjorde min också. Stod det lika träffar han då? Jävlar, nu får ju titta när epilepsianfall. Nej, det kan jag inte gå tillbaka och titta när jag sitter i... Nej. När jag tar kort, va? Jag tror inte det. Fan. Men varför... Ja, så. Allt 107. Ja, vad fan, nu hoppar den där älgen. Det är två älgar, det är en till älgar här också. Vad sa du att det var, sa du? Jag hittade en till älg. Ser du den? Ja, ja. Skjut han i... Ja, men han är ju död. Jaha. Jaha, va? Du. Var det tre? Ja, tre. Han har varit ihjälskrämd, kanske. Ja, han har varit ihjälskrämd av alla skott. Här har vi en till, ska vi se här. Vem sköt på den då? Softis. Ja, inte jag. Jag har inte avfyrat endast skott. Jag sköt den på 91 meter i vänstra benet. Var sköt jag den, sa du? Någonstans. Ja, du sköt första skottet på den. Jaha, det var ju också en har du sett där, man? Grann. Ja, det är ju bara huvudet som sticker upp. Ja. Det ser ut som en trofé. Med tungan ute. Ja, fire that moose fick du när du sköt på den. Fast... Ja. Du fick, ja, men tänk om den levde och bara hade buggat fast, liksom. Ja, men alltså, det har råkat ut för att de lever. Jag och när vi körde så låg den ner och så trodde vi var död. Och sen så fort vi kom fram, då började den springa iväg. Men så ja, vildsvin. Hittade en... eller vad sa, snören? Ja, just det. Ja. Nej, det är sockerbitar. Jag tycker vi ska västerut nu, för då har vi... Där borta är björn, vet jag. Västerut! Bort mot snöområde. Så det här åt alltså. Ja, men det här var mysigt. Mm-hmm. Ja, det var det. Den jädra vilket pangande. Tre älgar där på. Arma, gå och lägg dig. Måste ladda om mitt gevär här, tror jag. Fyra skott sköt jag tydligen. Jag sköt två. Jag har bara sex kvar. Fast jag har ju sluggis sen med. Men man får inte skjuta älg med slugg, va? Jo. Får man? Ja, du får inte skjuta med backshot. Nej, det förstår jag ju. Det fattar jag faktiskt. Jo. Jo. Jag har ju ingen kikasikte på det, men det får jag väl ta ifall jag pangar slut på skotten. Men den är rätt stark, va, sluggen? Ja. Det måste ju vara som 9-3-an. Typ. Ja, fast alltså, den går nära håll. Kortare, så att säga. Ja, precis. Det måste vara närmare avstånd. Här har vi någon spår. Nu är ni snart på gränsen här uppe. Moose roaming. Mm. På väg ner dit, så det var väl de vi tog då. Ja, men då ska inte spåret för. Nej! Jaha, fan, det har aldrig jag fått. Är det också moose? Nej, det var... Massa spår här. De har stått och haft för sig kalaset här ju. Det har varit liksom hela jävla släktträff. Mm, knytkalas. Men ska vi gå efter den här då? Det är ju den bästa träffen. Aha. Fick du det? Nej, vi fick. Alltså, jaha. De hade släktträff, men vi fick mycket bättre träff. Ah, du, det var ett skämt. Ja.
Bra att du förklarade att det var humor inblandat. Det måste förklaras, jag är nästan blond. Du har ju som... Nej, jag tänkte ju säga att du har så mycket hår. Inte på huvudet, nej. Mm-hmm. Men på tårna. Här. Gud vad spår det var. Och gud vad det snör. Ja. Bara älgspår också. Kan vi inte gå in så länge? Gå tillbaka till stugan. Det snör så jävligt. Jag tog med mig pulverchoklad. Och gud vad gött. Grabbar, hitta bajs här då. Fast det var väl inte älgbajs va? Jag vet inte, jag har inte tittat på den. Jag har inte smakat på den. Jag har ett spår som går åt väster. Mm, jag med. Okej. Okay. Så det var, mitt var inte intressant? Nej. Okej. Okay. Det har jag hittat bara så här rose deer nu alltså. Ja, mm-hmm. Nej, där hittade jag mos. Okay. Ja, vi tar den. Men då har vi inte samma spår. Jo, det kanske vi har. Nej, jag gick och jag hade ju spanat in den. Det ska finnas en inom 500 meter här, den här jävel. Mm, jag håller den på dig. Har du en sån här prickad? Ja. Okej. Okay. Men du, undrar ska om jag börja samma... hukgå. Är det den där spåret som är rakt fram för mig här nu? Ja, vi ska se. För den har jag. Ja, det här var löv. Men det är ju spår här uppe på den. Ett tjockspår. Till vänster om ja, det. Ja, tjockspår. Ja, min, fan vilket bra hade... namn den på. Du har den till höger, eller hur? Ja, nu tappar jag bort den. Ja, där. Ja, precis. Jag har den till höger. Ja, och jag har den till vänster. Det var bajs. Men då, kanske vi har samma. Nej. Alltså, samma flock. Jaha, samma flock är det nog, ja. Där nere men också. Det är farligt nära gränsen, det här ser ni det. Ja, men det är skitbra, för då vet man att de inte kan springa ut. För de vänder så fort de är vid gränsen. Ja. Alltså, gör de? Ja. Jaha. Jag trodde de sprang över, sen var det... Helt omöjligt. Så jag brukar trycka dem mot gränsen och sen bara skjuta på som fan. När de kommer tillbaka emot dig igen. Det är så här invisible wall som det är i många bara, FPS-spel liksom. Jag får inte gå här för då kan jag inte bli skjuten, säger de. Ja, precis. Så vi kan inte heller gå över då, antar jag. Nej, eller jo, men vi måste gå tillbaka inom 30 sekunder annars åker vi tillbaka till stugan. Aha. Här har de legat och sovit i alla fall. Bedding. Och nu fick jag skill level up tracking här. På mos? Ja. Jävlar. Är det level 2 nu eller? Eller börjar du på level 1? Ja, det är nog första gången jag trackar eller vad jag vet. Här har vi mer spår. Det måste vara... Tar ni alla spår eller? Ja, jag... Nej, jag tar bara de som är från... Nej, flying vart det nu här. Mm-hmm. Han såg oss. Ja. Ja, eller så... Eller också hörde han när vi sköt, om det är från det. Vi sköt ju lite grann, så att... Jo. Ja, några skott blev det ju. Ja. Nu hörde jag han. Där. Nu får vi den då. Ja, ja. Oj, för långt. Inte ropa där, på. Där, typ. Men det där är ju en bit bort. Det där var Figge, va? Ja. Ja, vad bra. Skjut mig inte. Ja, det är ju älgjakt, då vet man inte vad som händer. Men jag håller på att kolla här lite. Kan man inte se på distans? Nej, jag vet inte vad gränsen han är. Han svarade den jäveln. Ja, jag hörde. Figge, vet du hur vad gränsen är för att se dem? Det är typ 500 meter eller något sånt där, va? 200-300 är det väl bara. Alltså, de dispanar, alltså rent visuellt, eller? Ja, ja precis. De renderingen är lite... De syns inte. Nu är jag ju fattig här snart. Ja, för älgar hör väl jäkligt bra, men de ser dåligt. De ser jättedåligt. Man kan ju gå in i dem. Ja, precis. Och fan. Gör du det, då ser ju du också ganska dåligt. Ja. Rätt in i älgen. Jag har gått in i både björn och älg, så att... Jag gick in i väggen en gång, men det kanske inte räknas. Blå tira bara. Ja, precis. Ser ut som en panda. Hinner ni med det bakom? Ja, jag är lite efter. Kan vi stanna lite, Figge? Vänta, vänta, vänta. Vänta lite. Tacko, tacko, vänta, vänta. Ufo, du måste huka dig. Förlåt. Ja. Ni ser som två äckliga farbröder ute i skogen. Hallå. Jo, vad mysigt. Men är det någon som vet om det finns såna här huntmates på riktigt, liksom? Nej. Det är fiktivt alltså. Ja. För att
när jag körde Let's Try så antog jag att den där var typ värdelös förutom att kolla någon terrängkarta liksom. Så att jag körde ju liksom for reals. Ja, det går ju det med, men det är ju jäkla... Ja, det underlättar ju en hel del, men jag tycker att den är överflöd. Alltså, spelet skulle ju bli mer realistiskt om det inte finns såna här enheter på riktigt. Det skulle finnas någon typ av hardcore mode liksom. Ja, precis. Man ser inga så här blåa grejer, du ser bara fotavtrycken och sen ingen hunter mate och så vidare. Mm. Och när Softy ser blåa grejer så är det egentligen röda grejer. Nej, det är blåa grejer. Ja, det är blåa grejer. Ja, alltså det tog ju ett tag innan jag hittade att man kunde... Åh! Oh, det står ju här. Gör det? Åh, jävlar, kommer för fan! Döda den jäveln! Nej. Fan. Vart blev han då? Alla sköt. Nej, UFO sköt inte. Nej, jag sköt inte. Han står ju här! Döda den jäveln! Jag såg den. Varför sa jag någonting för att jag hade kunnat fått den själv? Men den var verkligen dövblind. Ja, den där kan inte ha sett oss. Den gick ju bara rätt emot oss. Men vilken jävla riktning försvann ni då? Rakt upp, nästan söder. Rakt söderut, sydöst. Roaming var det på den där. Fleeing. Missar alla. Ja, jag träffar inte någonstans. Tror jag inte. Jag kan ha skjutit den i ryggen. Vad är det som skriker? Är det en fågel eller vad är det? Alltså den stod ju typ 2-3 meter framför mig fast bakom en buske. Så att jag fick ju värsta paniken när det liksom vart en sån här white outline på den. Mhm. Jag bara, han är här! Det var ingen som hittade något blodspår. Nej, alla missade. Oj, herregud, fick ju panik där. Jag skyller på paniken. Jag har tagit hållen istället då. Ja, men fleeing, så länge det står fleeing, då brukar jag springa liksom. Tills man ser roaming. För då bara, okay. Ja, precis, då börjar jag. Men här är ju två spår. Ja, jag tror det är här bara, ja, det är ett gammalt där. Roaming. Ja, ja. Hopp. Ja, men vi fortsätter då åt det här hållet om det fanns björn här borta. Vad sa du, var det brunbjörn här? Brunbjörn, ja, stora äckliga saker. Ja, de är väl riktigt stora va? De vill vi skjuta. 500 kilo. Ja, precis. Brunölen. Brunölen. Brown beer. Brunölspår. Nej. Oj, nu tryckte jag på B-knapp. Bara massa fleeing moves här. Ja, jag har samma. Nu är det roaming. Ja, det var det. Då kan vi back... Fast det var åt andra hållet för mig. Ja, men... Ja, det var... Jaha, ja, men då så. Han bara... Ja, han... så att säga. Han andades lite. Men vad fan, trycka på knappen! Nu har roaming igen. Ja, och jag tror den är fel. Den tror jag med. Roaming. Den där fågeln skulle jag vilja döda någon gång. Ja, du, den är infernaliskt jobbig. Den är odödbar, så att säga. Här är ju... Kan man inte snälla bara hitta den och få stopp på lidandet? Trycker upp. Det är ett rådjur också som... Det var ett rådjur som visslade. Ska vi... Vad var det där då? Jag tog och markerade den bara för att få den, men... Rådjur. Oh! Är det någon nötskrik här? Vad? Det här rådjur. Rådjur. Ja, men den där... Ja, men det... Ja, det är rådjur. Rådjur som låter sådär? Ja. De blev tagen i tvåan. Ja, ja, snart ska han... Ja, jag tappar bort älgen. Ja, det är bakom dig. Eller? Ja. Nu ser jag ser ingen namn på dig. Eller, ja, det är du. Det är UFO. Nej, där fick han. Fleeing. Den fortsätter att flytta i den här. Jag ser någonting här. Vi ska se, jag spottar den just nu. Det är en... Jag ser en älgflicka. Jaså? Ja, det var ju en som vi jagade. Ja, men då är det rakt bort, typ 150 meter rakt fram. Kanske inte 150, 100 meter. Rakt fram. Men då ser du den? Ja. Alltså dit jag går nu? Japp, du går rakt emot den. Den är bakom det där ensamma trät där. Rakt fram. Ensam? Ja, det är ett ensamt trät rakt fram. Den står bakom grenarna på den. Jag kan skjuta den just nu. Nej, vänta tills vi får sikte på. Nu går den bortåt. Nu svänger den till vänster.
Ett ensamt trä. Vi måste se den. Nej. Ja, jag hade hoppats på den. Ser du den fortfarande? Ja, jag har den mitt i sikte. Ja, jag ser den, jag ser den. Jag har den också i siktet. Ja. Jag har den inte i siktet. Där, jag ser den. Ska vi räkna ner? Ja, vi kör. Ja, men vänta tills jag vill se den också. Till höger om dig också. Ja, du måste se den. Alpis, till höger om dig. Nu springer den bort ur mitt sikte. Den springer inte, den glunkar väldigt sakta. Stå i vägen, din jävel! Stå i vägen! Jag vill också skjuta. Ja, jag ser fan ingenting, alltså, men det är ganska vanligt tema. Ska vi ta den? Vi tar den jävel. Ja. Okej, 3, 2, 1. Nej, vi måste ha fått den där. Nej, vad fan! Det var den där då? Jag fick inte skjuta den, tror jag. Inte? Nej, det var nå... typ... Fan vad ni... Jävlar vad ni mörsar! Nu har jag inga skott kvar. Det var alla mina skott. Du kan fast-travla till lodgen och fylla på. Ja, men du kommer ju inte tillbaka. Jo, du får väl kuta hit. Ja, men det är ju skitlångt. Men jag har ju haglet. Ja. Och slugs. Nu måste vi ha fått någon träff. Ja, för där brände jag 5 eller 6 skott. Men tar inte du med extra magasin? Men det har jag inget. Nej. Uh-huh. Måste man väl köpa extra? Aha, jag får 3 magasin till varje vapen. Ja, man kan lägga det där, ja. Just det, men jag har 100%. Aha. Du har ingen rigsick? Nej, jag skulle nog ha skitit och tagit med mig hagelbrakaren. Tror jag. Det är alltid bra att ha. Jag hittar ingen blodspår. Än. Ja, fast vi har träffat den. Det... Ja, fast det var ju längre bort stod nu väl än så här. Tänk om det var Gud vi sköt på. Gud, ja. Mm. Ja, Gud, ja. Ja, Gud, ja. Ja, gudas skymning. Men är det här... Det var väl inte här än, va? Nej, det var ju längre bort. Så det här är ju bara roaming-spår. Jag går tillbaka. Nej, det var fleeing. Tror jag vet ungefär vart den stod någonstans. Roaming. Nu ska vi se vad det här då. Brunbjörns bajs hittade jag här i alla fall. Se där. Får lukta? Ja, ja. Det är bara... Det är bara att komma där, se. Men alltså, någonting som jag tycker är konstigt, alltså... Varför måste man dra till loungen för att plocka upp ett paket med... shells, liksom? Eller alltså, animation? Du drar ju bara till stugan. Ja, ja, precis. Men typ alla har väl ryggsäck liksom. Nej, inte jag. Nej. Men jag har det. Alltså men alltså rent spelmässigt, spelmekaniken liksom. Man måste ju dra till stugan för att ladda om liksom. Ja, men det är väl logiskt. Ja, där ser han. Ganska blind. Vad ser du? Älgen. Älgen. Ser du den? Oh! Var det en annan älg? Ja, den jag är trött nu. Ja, men alltså den bara stannade upp. Den bara, nej, nu ska inte jag springa längre. Nu börjar jag springa. Va? Han tror det. Alltså det här är ju helt... Det är nog Gud. Säger det. Det är ju knepigaste älgen jag någonsin har sett. Nu är vi väldigt utspridda här, känner jag. Jag ska försöka flanka älg i helvetet. Där fick jag! Yes. Hur många skott var det där då? Ja, det var nog 5-6 skott alltså. Jag har bara ett skott kvar så. Jävla odödliga älg. Ja, de där gäller ju att träffa rätt på. Jävla älgjävlar. Nu ska jag se om jag kan hitta upp Svenska det här. Svenska jägarförbundet är inte glada på oss just nu. Nej, jag tror inte det. Skjuter sönder den skogen. Nu ska vi se här. Och någon annan. Ja, jag var den första som träffade. Och den enda. Det är ja, 2 skott. Och det är jag på båda. Det kan ju ha varit en annan älg det där. Ja. Jag hörde det. Eller nej, och det spårar jag fullt i alla fall. Jaha. Så, 398 kilo. Men det var ju en kvinna, va? Vad är det här nere i grov? En rejäl kvinna. Ja. Det var kanske dräktig. Men alltså... 2 för en. Första är skulderblad. Och andra skulderblad också. Moose roaming. Alltså. Åh, jag har fått typ en moose.
Vart är ni? Ja, ja det var den. För nu försvann spåret jag gick efter. Mm. Så vi missade den. Jag skulle... Hur fan kan vi ha missat allihopa alla de där skotten? Ja, men det var ju en bugg. Alltså, typ... Ja. Eller så räknar den inte bara... De kanske bara tar med typ en eller två sista träffarna eller något sånt där. Ja, ja, för det var bara två träffar på den. Mm-hmm. Så att, men det kanske är så liksom att har man träffat en fem gånger så är det bara två som syns liksom. Ja, precis. Men det ska vara tre träffar åt gången den visar. Ja, okej. Okay. Ja, då är jag ensam om träffar i sommar. Ska vi regroupa någonstans? Mm. Ja, ja, ni drar ju tillbaka till stugan. Nej, nej. Jag gick tillbaka bara för att hitta spår. Ja, där är du. Yes. Jag är på en älg här, så att... Du är uppe på älgen. Nästan. Du rider kan man säga nästan. Du har gränslat älgen. Ja. Nu hörde jag den. Det där måste ju varit en... Det var samma som jag hade, tror jag. En pappa där. Han har gått upp där. Den roamar. Men vart är den alltså? Vilket tempo går ni? Går ni hukandes? Jag går hukandes. Okej. Okay. Jag tog springer just nu. För att hinna i fattig. Ja, det kan nog krävas. Vem är rosa? Men jag har bara ett skott kvar. Hur är... Vi får gå tillbaka till... Ja. Hur är ni andra med ammunitionen då? Jag har hur mycket som helst. Ja. Nej, men... Vad är det där för djur då? Det är en hes anka ju. Det hör ju alltså, hes anka! Hes anka! Men ska vi regroupa vid någon jävla ställe nu då? Ja, det får vi göra. Vi tar Figgen som riktmärke kan vi göra. Ja, precis. Om Figgen står still så kommer vi att regroupa. Nu springer jag fan i mig. Ja. Jaha, okej. Okay. Då gör jag det också. Och tuta på mig. Tuta på mig. Nej, men vem är det som visslar? Skrämmer ju djuren. Då är det några djur här? Ja, du hörde väl en älg. En älg här typ inom 10 meter. Wow. Där till exempel. Fast är den ju även där nere. Såg du den eller? Ja, jo, jag såg den. Ja. Men jag hade slugg bara. Jag får inte skjuta den. Får du inte? Nej, det fick inte jag heller. Jag fick skjuta två skott. Men jag tror det var för Figgen stod lite för i vägen. Ah, det kan ju vara så. Men det är inte jag fick skjuta den förut. Det kan ju ha varit. Nej, jag får inte skjuta nu heller. Men det är någon i vägen. Nej, men det är ingen i vägen. Tappar jag bort han. Den där kanske är lite långt avstånd för slugg. Men vart är den någonstans då? Uppe på berget där borta. Men det var innan så fick inte jag skjuta någon heller. Även fast jag var helt själv. Ska vi springa och titta den där innan vi rutar av? Ifall den är död. Inte för jag tror att någon av oss träffar, men i alla fall. Man vet ju inte. Gud vad skott har gått åt. Nej, det är en sten. Står den inte där borta? Är det en sten? Nej, vänta. Jag har ingen kikare eller något. Kika sikte. Ja, jag ser en stock är den där jag ser. Nej, den står där borta. Men vad fan? Den står där och glor. Nej, det kanske inte är samma. Det är bara jätteroligt. Robotsoftis. Ja, ja, det var inte bara jag som hörde en robot. Ja, skynda på softis. Lilla snälla pojken från Sörmland. Säg, come with me if you want to live. Jag såg att den springer iväg. Jag tyckte jag såg den springa iväg. All humans must die. Resistance is futile. You will be assimilated. You will be inseminated. Inseminated? Det är fortfarande robot förresten. Nej, det är robot. Ja, down. Här någonstans måste den ha stått, va? Ja, tror mig. Här har vi nog kvinnospåret, tror jag. Där nere har vi rätta, tror jag. För det här är ett tjockt spår. Han har ramlat här. Roaming. Men den gick ju uppåt. Det såg ju. Det såg nog aldrig. Ja, han sprang ju upp. Nej, jag såg den aldrig överhuvudtaget. Alltså, gjorde du inte det? Nej, jag var helt blind alltså. Det var en älg. Ja, det var det. En älg. Farbskott var en älg. Eftersom han var blind.
Kan du vara själv? Nu ska vi se. När du är en älg. När du är. När du är en älg. När du är en älg. Stjärnskott. När du är. Du är en valpskott. Det var den vinflaskan slut. Ja. Nej, det är. Jag dricker vin på te, tror jag. Med det bag and box. Åh, det är rikemansvin. Fin. En Kikki Danielsson festis. Den var ny. Det bästa jag hört. Ja. Det är lite falukorv. Nami nami. Tack för att ni har kollat på oss. Ja, ja, rundar vi av här nu? Okay. Ja, vi rundar av. Hunden ringde för alldeles några minuter sedan. Precis, då måste man runda. Ja, vad är det? Det är en mat- och sovklocka. Alltså, jag tror det var en riktig hund. Alltså, men... Nej, det var en hund. Han brukar ringa mig när det har gått en halvtimme ungefär. Ah. Det har jag gjort en 250-300 gånger snart. Ja, ja precis. så ni kan titta in på vår kära Valpskotts kanal. Ja, ni kan kolla på Dual D Gaming och Dual D Gaming Extra om ni vill se. Ja, ni kan ju presentera. Alltså, vilka är det som kör Farming Simulator? Är det allihopa? Är det? Det är jag och Figgen. Det är du och Figgen. Alltså UFO och Figgen. Ja. Yes. Och det är på extra kanalen va? Ja. Och sen kör ni två, ni brukar köra, vad heter det? Minecraft. Kör Feed the Beast och Feed the Beast. Vanilla. Mm. Och vanilla. Och lite annat. Mm. Yeah. Ja, lite annat. Ja, ja. Så det är på Dual D Gaming som ni ser där. Och Dual D Gaming Extra, då är det Farming Simulator. Med, bland annat. Och länkar till alla de här, det finns där. Där nere. Nere i... Link is in the description. Ja. Där någonstans. I penisregionen. Mm. Ja. Ja. Där. Här är länken till Valpskott. Precis, där är länken. Åh, oh. Oh, yes. Yes. Kan inte du tuta lite på honom? Där. Vänta då. Jag håller på att nå klimax. Lite längre upp. Tuta på klimax. Där. Där. Ja. Lite längre upp, Figgen. Ja. Tuta på Skott. Tuta på han. Åh, vad dumt. Oh, ja. Så kan det vara. Det kommer snart hela skogens djur och bara, vad fan håller de på med? Ja. Vi hörs. Ja, det gör vi. Kul att ni hängde med i det här avsnittet. Och på återseende. Tack, hej. Ja, jaha. Ja. Imorgon, Softie, så blir det fint.